Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal och välkommen till en problemlösning utomhus. En problemlösning som är extra lång just med att det var så länge sedan jag la upp en. Det är vatten där. Jag är en 15-årig tjej som har börjat träffa en kille. Vi har träffats ungefär en månad och han har skrivit till mig att han tycker om mig. Nu vill han bli tillsammans, men jag vill inte bli tillsammans med honom eftersom att jag inte har och inte kommer få några känslor. Om det inte är så att du har lurat honom på något sätt och liksom sagt att du är kär i honom eller sagt att du har känslor för honom, så har du egentligen inte liksom gett något löfte till honom. Vilket betyder att det inte är konstigt att du säger att du inte vill bli tillsammans med honom. Utan det är nog bäst att du bara liksom gör det klart för honom på ett så snällt sätt som möjligt. Hej! Är en kille, snart 15 år. Saken är den att jag är jättekär i en tjej som är ett år yngre än mig. Vi har många gemensamma vänner. Ibland så brukar jag umgås med henne tillsammans med mina vänner. Problemet är att jag blir nervös och stel. Jag vet inte vad jag ska säga eller göra. Hjälp! Jag har pratat ganska mycket om det här och det som jag i alla fall tror det handlar om är att man spänner sig när man träffar personer som man verkligen vill göra ett bra intryck för. Mot, om. Ett bra intryck. Inför. Samma sak om man liksom är på en arbetsplats för första gången eller på en intervju eller någonting sånt. Att man liksom vill absolut inte göra bort sig. Och jag tror att det viktigaste är att man liksom försöker, man försöker intala sig själv att det spelar ingen roll. Jag är den jag är, så här är jag. Tycker personen i fråga inte om den jag är, så är det så. Jag var ihop med en kille som jag verkligen tyckte om, men han gjorde slut med mig. Problemet var att jag inte ville hångla, för jag blev äcklad av det. Han trodde att det var något fel och han frågade om jag inte tyckte om honom. Jag svarade att jag blev äcklad av att hångla och han blev jättearg. Vad ska jag göra? Jag kan förstå på sätt och vis att han blev arg eller han blev förvånad att han reagerade på att du blev äcklad av att hångla. För att det är inget kanske svar som han är beredd på. Men sen så när den första chocken har gått över så tror jag att man själv lite skrattar åt sin reaktion. För att jag skulle bli jätteförvånad om jag stöter på den situationen, om jag hamnade i den situationen. Men man behöver inte hångla. Det behöver man verkligen inte. Men jag tror att du ska tänka liksom så här, vad är det för någonting som får mig att känna mig äcklad? Vilket steg, vilken del av det, eller är det bara hela grejen? Och prata med killen. Och är det så att han bara ville vara tillsammans med dig för att han skulle få hångla med dig, hur mycket är det att ha då? Hej Ella, jag är intresserad av en kille. Jag är jätterädd för att det ska bli stelt när jag pratar med honom. Vad kan man prata om och hur? Känns så konstigt att bara gå fram och börja prata med någon man inte känner så där jättebra. Ett jättebra sätt att starta en konversation på, det är att säga, om man säger att han står där i korridoren och så går du förbi och du verkligen vill prata med honom. Fråga honom då. Typ så här, ursäkta, jag har tappat mitt nyckelband. Har du sett det? Det ser ut så här och så här och så här. Och så kan det vara så att du har tappat ditt nyckelband, men det kan också vara så att du inte har gjort det. Det är inte en lögn, utan det är ett sätt att få kontakt. Och om det sen blir så att ni börjar prata mer, om han då bara så här, nej jag har inte sett det, eller om han reagerar mer typ så här, oh shit, vad såg du det senast? Kan jag hjälpa dig att leta? Att han liksom vill ha mer. Då har du en ganska bra väg in. Och sen nästa gång ni träffas så kan det, liksom det här bli ett samtalsämne. Att, åh, kommer du ihåg när du hjälpte mig att leta efter nyckelbandet? Och sen om det skulle gå så pass bra att ni till och med blir tillsammans, först då kan du berätta att det kanske var riggat. Du kan till och med gömma ett nyckelband någonstans och se om, liksom, om han hittar det. Och sen 10 år senare när ni har barn och hus ihop så kan ni skratta åt den här gången när ni letar efter nyckelbandet tillsammans. För det är alltid lätt att hänga upp det på någonting. Så det inte bara blir så här, hej, hej, vad gör du? Ingenting. Jag står här. För det blir lätt stelt. Och sen, ställ frågor. Men ställ relevanta frågor. Det tror jag att jag har nämnt ganska många gånger. Men om det är så att man till exempel börjar snacka på Kick eller på Snapchat eller vilken plattform som helst, så är det alltid bra att försöka hålla samtalet uppe på ett liksom intressant sätt. Och märker man att samtalet började av, att liksom han slutar svara, fortsätta inte svara då utan avvakta. Hej Ella, jag och min kille har varit tillsammans i över ett år. Och jag börjar typ tappa lite känslor på honom.
Men jag vågar inte berätta det för honom. För han och jag har lite privata sms och saker som jag är rädd att han ska säga vidare till hans kompisar och så. Hur ska jag göra? Det är ganska vanligt att efter 6 månader, efter 1 år, efter 1,5 år, att man börjar tappa lite känslor för att man går igenom, eller man går över den här smekmånaden, som det så fint kallas. Det är inte nytt längre, det är inte häftigt längre på samma sätt, utan man går in i liksom en sorts vardag. Och då måste du liksom gå tillbaks till dig själv och se liksom så här, hur hade mitt liv varit utan honom? Vad vill jag göra istället för att träffa honom? Och liksom när man först börjar ha svar på alla de frågorna, det är först då som man kanske börjar tänka att, ja men okej, jag känner att jag skulle ha så mycket roligare utan honom. Vi har växt ifrån varandra, för det kan ju också vara fallet. Då först ska du börja tänka på att göra slut. Och när det kommer till dessa privata sms och allting sånt, så tycker jag att du ska få honom att radera det. Jag blir bara arg av tanken. Och helt ärligt har jag inget bättre svar än att försöka få honom att du kan sitta bredvid när han raderar de här grejerna. Och det kan du ta upp innan du tar upp att du vill göra slut. Utan bara såhär, jag har tänkt på en sak och det är alla de här privata sms'en vi har. Tänk om någon hittar min mobil. Tänk om någon hittar din mobil. Skulle du inte kunna radera de här grejerna? Så behöver du inte vara lika orolig för det. Och när det kommer till saker han kan berätta vidare, så kan du alltid säga att det var en lögn. Att du kan säga att jag ljög när jag berättade det här för honom. Tro inte på honom. För att så här är det egentligen. Eller någonting sånt. Hej Ella. Jag är snart 14 år och har gått på gymnastik sedan jag var 8 ungefär. Men jag slutade för att min kompis slutade. Jag vill börja igen, men då måste jag börja om i nybörjargruppen och ha 3 personer som är lika gammal som mig. En går i min klass, 2 i min parallellklass som tränare. Hjälp. Jag förstår att det här känns tråkigt och lite nästan som att du blir liksom underlägsen mot de personerna för att de är liksom högre än dig. Men om jag hade varit i din situation så hade jag gjort det till en rolig grej. Och grejen är ju att om du börjar på gymnastik och du har hållit på med gymnastik tidigare och då visar att du liksom så här, du kanske är duktigare än de andra, då kommer du få flyttas upp i en bättre grupp. Det handlar ju bara om nu till att börja med, och jag tycker absolut att du ska testa. Att du känner de här människorna kan du bara göra till en grej som gör att du ser coolare ut än de andra. För tänk själv att om du var helt ny i en grupp och en person kände tränarna, då hade ju du personligen sett upp till den personen. Så se det så istället för att fokusera på din nybörjargrupp. Hej Ella, jag har ett problem. Jag känner mig så rädd för framtiden. I höst börjar gymnasiet och jag känner mig verkligen inte redo. Jag är inte redo för att dricka alkohol som alla mina kompisar eller bli vuxen. Allt känns så jobbigt. Vad ska jag göra? För det första så betyder inte börja gymnasiet att man måste börja dricka alkohol. Jag gick på jättemycket fester när jag gick 1, 2, 3 på gymnasiet, men inte drack alkohol när jag fyllde 18 för det. Och man kan hänga med det coola gänget, man kan liksom göra allting utan att behöva dricka alkohol. Och i slutändan så kommer du vara coolare för att du inte drack alkohol. Så den punkten behöver du inte vara orolig alls för. Och när det kommer till att bli vuxen så ändras egentligen inte så jättemycket från nian. Visst, du hamnar i en grupp med fler människor som är intresserade av samma sak. Ni är äldre, men ni var äldre från 8 till 9 också. Och det här är egentligen bara 1 år till i skolan. Du får bli vuxen när du känner för att bli vuxen. Och alla utvecklas i sin egen takt. Och gymnasiet kan också vara en jättebra nystart. Ett sätt för dig att liksom få forma den personen som du faktiskt vill bli. Så gå in i det med ett leende istället för att vara rädd. För det kommer bli jättebra. Och precis som i grundskolan så finns det jättemycket lärare och andra människor som verkligen bryr sig om det där. Och deras jobb, alla lärare och stödlärare och rektorer och allting, deras jobb är faktiskt att göra din skolgång så lätt som möjligt. Lycka till! Och det var alla frågor för idag. Och snart åker jag till Spanien och då tänkte jag faktiskt fråga om ni är intresserade av att jag vloggar därifrån. Skulle det vara kul?
kommentera det här nere, för jag vill jättegärna veta om ni skulle tycka att det var roligt. Och snart är det sommarlov och snart är det... Herregud vad tiden går fort. Om du ska göra något kul i sommar så får du också jättegärna kommentera det här nere. För jag har jättemycket tid att fylla ut i sommar, vilket känns lite läskigt faktiskt. Vi ses och hörs. Ha det bra. Hej då. Där höll ni på att få se mig ramla ner för ett berg.